Hej! Idag ska vi kika lite på en Rapido. Och det är en bil som är strax över 7,5 meter, 7,54 lång. Och det är en Rapido som heter Distinction 166M. Och den har allvärme och är byggd på Mercedes chassi. Vi tar och börjar inuti bilen idag. Så häng med in. Detta är en riktigt trevlig bil med en härlig känsla inuti. Materialet, den här lite mörkare träkänslan och den indirekta belysningen ger en väldigt god stämning in i bilen. Upplever jag direkt när man kommer in. Och som ni ser här så är den byggd på Mercedes chassit. Och många av er känner igen Mercedes, det här infotainmentsystemet. Så där har vi som det brukar se ut helt enkelt. Det är skinnklädsel. I denna varianten en brun. Sofforna här är inte den vanliga L-soffan utan här är det en face-to-face soffa får man väl kalla den här. Med ett bord som kan vecklas ut så att man kan sitta på bägge sidor mot varandra. Och käka och jobba eller vad man nu gör. Ovanför oss här har vi en nedfällbar extra säng, taksäng. Då får man ju fälla stolarna givetvis om du ska ta ner den. Går vi sedan lite bakåt här och kikar på köket så har vi gott om förvaring i de här stora luckorna med två hyllplan. Sen är det väldigt tjusigt under här. Vi har indirekt belysning och vi har ett litet fack här och ett lite större fack här att placera saker på. Köket är ganska kompakt. Det består av en disko, en rund och en tvålågig spis. Arbetsytan man har att jobba på det är detta. Men du kan lägga på locket också här när du inte använder horn då, så då får du denna ytan. Det är väl ändå okej tycker jag. Man har ett litet splashskydd också här mot soffdelen då. Kan vara lite... Jag ser ju helst att man har ett helt skydd mot soffan. Men det är i alla fall något. Tittar vi på förvaringen under köket här så finns det en låsknapp som man kan låsa lådorna när man kör. Här har vi för besticksförvaring. Ja, det är enormt stora lådor här då, för de hänger ihop. Så där är lite uttag för rör och sånt under så det går ju inte att lasta, men här har du två lite mindre utrymmen då. Det finns lite kryddförvaring på sidorna. Och sen på flera ställen i bilen, om vi kikar under här, så har vi de här panelerna för att styra ljus. De är färdiga scener. Kran som går att ta loss när man diskar. Och använda på det sättet. Tittar vi på uttagen sen så i hörnet på köket här så har vi 230-uttag. Smidigt om du står inkopplad och vill köra en elvisp eller något annat i köket här. Även det måste vara 12 volt uttag antar jag. Där också. Här i ingången då så har vi plats för tv. Det är ju ett sånt här så du kan dra ut tvn. Vi har också 1, 2, 3 förvaringshyllor för småprylar. Panel för ljuset och lite sånt. Och vid sidan här runt om så finns det ju förvaring, rätt stora skåp. Och så den här lite trevliga småförvaringen under. Då tar vi och drar oss lite bakåt i bilen. Och här har vi då ugn. Vi har frys och vi har kylen. Och det är den här varianten som många av er känner igen från Dometic. Man kan öppna från båda sidor. Det är ingen nyhet längre, men det är snyggt så fint.
frysen och sen har vi ugnen ovanpå här då. Ugnen sitter ganska bra där faktiskt. Man ser bra in i den. Innan vi lämnar köksdelen så vill jag bara passa på att säga också att det finns en stor taklucka ovanför köket här som är öppningsbar och ger mycket ljusinsläpp. Men då kikar vi bakåt och när vi kommer till den här toalettdelen, då har vi ju en dörr här som man kan stänga för helt och hållet. Det är smidigt om man vill ha lugn och ro när man sover eller när man byter om. Men välkommen in här. Då har vi duschen. Det är en rejäl dusch faktiskt. Och det är också RGB-ljus så man kan få lite rolig effekt bakom duschen. Nu ska vi göra testet här. Hur hög den är då? Jag själv är 1,94. Nu har jag skor på mig också så att jag är nog 1,96. Och då får jag ju plats här. Det är en taklucka som är smidig. Man kan ju hålla duschen upp i takluckan här. Här finns förvaring för duschtvålar och annat. Ja, den är helt okej faktiskt. Då kikar vi in på toaletten. Finner vi först en spegel som är nästan helkropps. Spegeln här som vi har vi förvaring bakom. Och det här är faktiskt en liten speciell lösning. Man öppnar de här sidoskåpen så här. Och sen så kan man skjuta alltihopa. Då har man även förvaring bakom. Och vill jag komma åt här så gör jag så. Och då har jag förvaring där. Det är en fin grej. Sen har vi här en belysningsstyrning för duschen. Så att om ni tittar i duschen igen och filmar längst upp där så har vi rött ljus nu. Och nu är jag sugen på att ha lite grönt ljus. Eller lite blått. Det är ju något som jag gillar som jobbar med ljus. Jag har aldrig varit med om faktiskt. De har det. Under den här så har vi 230-uttag. Också bra att ha i duschen om du till exempel vill ha hårblås eller en rakapparat eller någonting. Handfat. Snyggt designat. Ja. Och en vanlig toalett med lite förvaring för toapapper och annat där. Så ska vi se. Under handfatet har vi också förvaring. Sen har vi lite värme här också. Det är ju gött. Då har vi kommit bort till sängdelen. Och golvet är ett plan ända hit fram faktiskt. Så här kan jag stå inne i sovrumsdelen också. 1,94 är ungefär, så jag skulle tippa det 1,97 eller någonting här. Riktigt bra. Det är en långbäddar och man kan ju bädda ihop den. Det finns en liten lucka här som man kan fälla upp och så kan du bädda ut så du får en hel stor säng här. Om vi kikar här bak så finns det läslampor och de har USB-C-uttag. Det finns en på båda sidor. Så här kan du ladda mobilen. Och det finns lucka och lite förvaring ovanför där. Och sen givetvis här har vi gått om ganska djupa lådor. Jag känner också att det är luftspalt bakom lådorna här så att värmen flödar upp bakom. Jättebra. Ja, här kan man lägga något med en liten hylla, men det är inte så mycket plats. Du kan lägga en penna kanske.
ja, vad säger vi mer? Lite snygg integrerad belysning i panelen bakom. 2 rejäla fönster, ett på varje sida, lika stora fönster. Riktigt stora faktiskt. Men det är ju tack vare att man har inga hyllor på sidan här då. Så då kan man ha lite större. Och sen på den här sidan här så är tanken att man kan ha en tv. Här finns uttag för tv då. Så det finns möjlighet att sätta en tv här då. Hur långa är sängarna då? Ja, men då gör vi mitt test igen här. 1,96 var jag då. Jag är lite försiktig så jag inte smutsar ner här. Och nu ligger jag med, vi säger att jag lägger mig ända upp här då. Nu ligger jag mot här uppe. Och jag har skor på mig och det finns ändå plats nedanför. Så jag bedömer att de är ungefär 2 meter. Sängarna. Ovanför oss här i taket också så har vi en taklucka för ventilation. En sak till här bak. Under långsängarna då så har vi 2 garderober. De är ganska rejäla. Det finns säkert belysning i dem också. Ja, men kul att ni har varit med och sett denna bilen då. Då har vi kommit till slutet här och då, vad har vi kvar då? Jo, vi ska kika lite på garaget där bak också. Men innan det så ska vi bara säga vad kostar den här bilen då. Det kan ni ju själva gissa där hemma nu då. Men priset för denna bilen är strax över 2 miljoner. Jag tror det var 2 29 000 som denna låg här. Det kan ju givetvis variera lite grann beroende på vad du ska ha med för tillbehör och sånt där. Och det finns lite kampanjer och sådana här grejer. Men cirkus 2 miljoner då för denna bilen. Och då är den 7,54 lång då. Helintegrerad med Mercedes chassi. Och allvärme. Vi tar väl och kikar på garaget också så ni sett hur det ser ut då. Så häng med ut här så kikar vi på det. Något hände med vårt ljud vid inspelningen så jag lägger på det i efterhand här. Men jag hoppas det ska gå bra. Längst fram här så har vi lucka för gasoltuber och det får plats 2 stycken gasoltuber där. Tyvärr var luckan låst när vi skulle visa bilen men plats för 2 gasoltuber. Bredvid det så har vi ett litet fack för förvaring och det är plåtinrätt där så att det är gediget. Och här har vi ett långt fack som går hela vägen igenom bilen med lucka på andra sidan. På andra sidan är det dessutom bredare så där får man plats att lägga in till exempel bord eller stolar. Så går vi längst bak och där har vi garaget. Och vi ska ta och kika in där. Som ni ser är det ett riktigt stort garage med belysning. Och det finns fästöglor. Inte sådana här skjutbara utan det finns 6 stycken fasta öglor längs varje kant. Så man kan spänna fast cyklar och annat som kommer stå här inne. Det finns lite förvaring vid sidan här. Ja, det är ganska rent och fint. Värme också allvärmen går längs kanten här som ni ser. Så garaget är uppvärmt. Och vi har även en utedusch här. Så man kan duscha av leriga stövlar eller hund eller annat. Här ser vi akterskeppet på bilen. Gediget och fint. Den här bilen kostar alltså just denna hade extra utrustning för dryga 34 000. Så den hamnar en bit över 2 miljoner men någonstans där får man nog räkna med denna bilen. Sen kan man alltid plocka på och plocka av grejer i sina tillval. Men det är en mycket trevlig bil byggd på Mercedes och med allvärme alltså.